är 20 skådespelare som ska hjälpa våra tävlande. Och ja, de tävlar ju också, det vet ni kanske vid det här laget. En av de här kommer kanske kunna gå hem med vinnarens halva prissumma. Så de kommer göra sig till mer än någonsin där inne. Och alla ni som någonsin har umgåtts med skådespelare vet ju att de tar ganska stor plats. Så jag vet inte om de får plats där inne längre. Jag tycker vi släpper ut dem, eller hur? Gör dem en stor applåd! Vi kan komma in här! Kom ut! Ja, här har vi dem alla 20 och vi har alltså släppt lös dem själva i SVTs kostymförråd idag som ni kanske ser. Det är alltså så här det ser ut om skådespelare själva får välja sina kläder. Det är därför det finns kostymörer, musiker och 70-talsfilmer. 70-talsfilmer tar vi då. Vi kollar 70-talsfilmer. I vilken film spelar Dustin Hoffman rollen som Babe Levy? Maratonmannen. Är det Maratonmannen? Ja, bra! Härligt. Bra jobbat, Lena. Ägge, nu tittar vi. En röd dag. Mattias, du är snabb. Ja, första maj skulle jag vilja säga. Med lite protester och flaggor och hit och dit. Du såg protester och flaggor där inne? Ja. Okej. Okay. Det var inte vad jag såg. Fast det kan vara det. Det är det! Bra, Mattias!